Då ska vi ta och titta på det här med vem som är rättmätig borgenär. Och man kan ju fundera på varför detta har betydelse. Och det kan jag bara säga att det har väldigt stor betydelse inledningsvis så här. För vi kommer se att man kan handla med skuldebrev. Alltså man kan, som borgenär så kan du faktiskt sälja en fordran till någon annan så att den personen då blir den nya borgenären. Och beroende på då vad det är för typ av skuldebrev, enkelt eller löpande, och beroende på vad det står i skuldebrevet, så får det olika konsekvenser beroende på vem som gäldenären faktiskt betalar tillbaka pengarna till, ska vi se. Vi börjar med ett enkelt skuldebrev. Regleras utav lag om skuldebrev. Vi kallar den lagen från och med nu för skuldebrevslagen. Och konstaterat i 26 paragrafen skuldebrevslagen så framgår det att vid ett enkelt skuldebrev så ska gäldenären betala till den namngivna borgenären. Så då ska det alltså framgå utav skuldebrevet vem som är borgenär. Det kan exempelvis stå att jag ska betala pengar till Kalanka. Och i så fall så är det ju Kalanka som är borgenären. Och vad får då detta för olika typer av konsekvenser och varför är det så viktigt? Jo, som jag sa så kan man alltså handla med skuldebrev. Och skulle man göra det med ett enkelt skuldebrev, alltså att man överlåter fordran till en ny borgenär, då måste det tecknas ett speciellt avtal kring detta som kallas överlåtelseavtal. Och det är också så då att om den nya borgenären inte kan uppvisa det här överlåtelseavtalet, då behöver inte gäldenären betala till den nya borgenären. Och det är dessutom så att en gäldenär kan betala med vad man säger befriande verkan. Alltså att man betalar och då blir kvitt sin skuld till den ursprungliga borgenären. Om det är så att gäldenären inte kände till eller borde ha känt till den här överlåtelsen. Och därför går det av 29 paragrafen skuldebrevslagen. Så titta jättegärna närmare på de här regleringarna för detta som är viktigt med att det just framgår vem som är borgenären. Och står det alltså en viss namngiven borgenär och inget mer, då är det ett enkelt skuldebrev och då gäller de här reglerna. Sen finns det då löpande skuldebrev. Och ett löpande skuldebrev regleras också då utav skuldebrevslag. Det finns olika typer av löpande skuldebrev. Innehavarskuldebrev, där ska gäldenären betala till innehavaren av skuldebrevet. Och om man inte skriver någonting alls på skuldebrevet, ja, då blir det automatiskt ett innehavarskuldebrev. Så skriver man inte att man ska betala till Kalanka, utan man bara skriver att det här är ett skuldebrev och pengar ska betalas i enlighet med avtalet. Då är det ett innehavarskuldebrev som är då en form av löpande skuldebrev. Och det här framgår av 11 paragrafen skuldebrevslagen. Och då kan man också säga att då betalar man ju med befriande verkan som jag nyss definierade vad det betyder till den som har skuldebrevet. Lite oavsett beroende på varför den här personen har skuldebrevet faktiskt. Det kan vara så att man kommer undan med att har betalat med befriande verkan till och med till någon som har stulit skuldebrevet ifrån någon annan. Givetvis förutsatt att man inte kände till att det var stulet. Eller så. Det är det man säger när man pratar om att man är i god eller ond tro. Men det här kan ni läsa mer om också. Orderskuldebrev då är det andra formen utav löpande skuldebrev som vi pratar om här. Och där finns det en namngiven borgenär. Precis som i det enkla skuldebrevet där det då finns till exempel man ska betala till Kalanka. Så kan det stå även så här att man ska betala till Kalanka. Men här lägger man till eller enligt order. Och i så fall så blir det ett orderskuldebrev. Och vad man menar med det är att det blir ett löpande skuldebrev som man alltså kan utan ett sådant här överlåtelseavtal föras över till en ny borgenär. Men detta måste tecknas på orderskuldebrevet. Så har man bytt borgenär så ska man göra en anteckning om detta på skuldebrevet. Och där framgår också då utav 11
paragrafen. Och det är viktigt att begära att få se skuldebrevet vid betalning och att återfå detsamma när man har slutbetalat. Och detta har ju givetvis betydelse då för att om det är någon som säger innehavar skuldebrevet, om man inte har tagit tillbaka det, ja, då kan ju personen fortsätta kräva pengar. För den har ju fortfarande kvar skuldebrevet i sin besittning, om man säger så. Och detta gäller egentligen alla skuldebrev. När man är färdig med sin betalning, då ska man be att få tillbaka låneavtalet, eller det som då kallas för skuldebrevet i det här fallet.